Det här är Tankar för dagen i Sveriges Radio P1 med poeten och artisten Emil Jensen. Hej, jag heter Emil och jag är en fegis. Jag är mycket annat också, vill jag gärna tillägga. Men när det kommer till att vara modig så kommer det inte till att vara modig för min del eftersom jag är just en fegis. Genom åren har jag vänt och vridit på det lyssnat på andra, snälla personer som försökt övertyga mig om motsatsen. Men i slutändan kommer jag ändå alltid fram till att jag är en simpel fegis. Men då är du ju faktiskt modig som erkänner att du är en fegis, säger folk då i ett sista snällt försök. Men är jag verkligen det? Räcker det med att erkänna sitt fegisskap för att kvala in som modig? Och framförallt hur mycket hjälper det i ett skarpt läge? Om jag till exempel skulle låta några personer som verkligen behöver skydd gömma sig i min källare och om det då brakar in soldater i huset och frågar ut mig och jag direkt skulle berätta var alla gömt sig innan de ens kittlat mig för informationen, så är ju det ett solklart fall av feghet. Även om jag sen skulle tillägga, förresten hörni, jag erkänner att jag är en fegis. Varken soldaterna eller de jag gömt i källaren skulle då utbrista “Wow, det var modigt! Starkt, Emil!”. Och redan i hypotesen i denna historia, om jag gömmer någon i källaren, det hade ju varit riktigt modigt. Jag har aldrig gömt någon i källaren. Jag har aldrig ens haft en källare. Om jag åtminstone hade vågat ha en källare, så hade jag i alla fall varit en sån som är beredd på att kämpa mot fuktskador och mögel. Men till och med det har stoppats av min fegisitet. För några år sedan var jag med om en av mina många cykelolyckor. Jag skulle svänga, men cykeln bara gled flera meter längs den glashala kullerstenen och jag slog mig fördärvad. Blixtsnabbt var två personer framme och visade sitt mod. Den ena tog hand om mina skador och tänder. Den andra ringde 112 och dirigerade om trafiken. Båda dessa utstrålade att de skulle rycka in i alla tänkbara situationer, oavsett riskerna. Sen var det en tredje person på plats, en amerikan som tog en helt annan roll. Han gick runt och förklarade för alla nytillkomna vad som hade hänt mig. Han bara gled, sa han och pekade på mig. Han bara gled! Jag hörde honom berätta detta för flera sällskap som kom till platsen. Det var kanske inte direkt mod, men han hittade en roll i situationen, skapade lugn och underhållning och verkade inspirera och entusiasmera andra på plats. Kanske kan inte alla alltid göra den där avgörande modigaste insatsen. Och kanske sätter den ambitionen som press på oss att vi ger upp inför rädslan för att misslyckas och därför bara går förbi. I kriser behöver vi förstås en massa säkerhetsexperter. Men kanske kan det vara viktigt med en och annan osäkerhetsexpert också, som kan hjälpa till i en större gemensam modutredning. För mod är ett lagarbete, något som få bara har men som nog alla gemensamt kan skapa. Vi är de små, små sakerna som gör det. Vi är droppen som får bägaren att rinna över. Vi kan vara den lilla harklingen när chefen river av ett skämt som hjälper andra att våga säga ifrån bestämt. I ryggen kan vi vara rogen som gör att andra inte tappar hågen. Och vi kan vara bara en till i raden som skrapar och skapar den lilla sprickan i fasaden. Så kan vi vara fegisar och svagisar som ändå gör det magiska. Med Idas sommarvisa sprittande i benen blir våra rädda kroppar modiga droppar som tillsammans urholkar stenen.